Hej, jag heter Örjan Björklund och är chefredaktör för Lärarnas tidning. Nu är det bara några dagar kvar till jul och när jag tittar tillbaka på 2017 kan jag konstatera att vi på tidningen som vanligt har gjort en hel del bra journalistik som har fått mycket uppmärksamhet och uppskattning. Och det är förstås någonting som vi tycker är väldigt roligt. Men något som gör oss ännu mer glada det är att ni läsare verkar uppskatta den journalistik som vi gör mycket. Det är en enkät som har gjorts under året visar att ni tycker att vi är väldigt viktiga. Att ni tycker att vi tar upp frågor som är angelägna för er i ert arbete. Och att ni tycker att också Lärarnas tidning och våra systertidningar visar på värdet av medlemskapet i Lärarförbundet. Det är kul, tycker vi, och det spårar oss inför nästa år. Då vi vill fortsätta att granska skolan och uppmärksamma era arbetsförhållanden och låta era röster höras i debatten. Det tror vi är jätteviktigt under ett år som också är ett valår. Vi vill bidra på det sätt vi kan, genom angelägen och granskande journalistik. Det är vår profession och det är uppenbarligen någonting som ni också uppskattar. Tack för det! Nu önskar jag er ett riktigt skönt jullov. God jul, gott nytt år!